I taxin hem var jag skyddad. Deras stela likgiltiga ansikten rann av mig och skulle aldrig mer hinna ifatt. Det angick mig inte, men de måste ha vant sig vid livet tills de inte längre märker att det finns er. Och jag lutar mig tillbaka i sätet. Jag försökte låta bli att tänka. För världen låg ändå tyst och fulländad. Och den första snön hade kommit. Staden virvlade förbi. Husen bytte ögonkast och bjöd upp varandra. Dansade med vem de ville. Blåste undan ljusa och vita. Lätta som an. Det är dräck.